Ja, det är Kevin. Och lyssna noga nu här i Globen och hemma. För ett år sedan, exakt på dagen, vad hände då? Ett år sedan, den 12 december, kom jag den första gången i Sverige. Flyttade jag till Sverige. Och hur har det här året varit? Det här har varit otroligt bra för mig. Det här, jag har vågat aldrig drömma att jag skulle göra det här. Men jag lever dröm just nu, så tack så jättemycket till idag. Tack så jättemycket till alla som är här ikväll. Och tack så mycket till de som finns på hemmaplan och supportar Kevin. För att nu ska vi ta oss till Arvidsjaur. Att norrlänningar håller ihop och stöttar sina egna har ju visat sig tidigare i idolsammanhang. Daniel! Marcus! Och att Kevin egentligen kommer från en ö i Medelhavet verkar inte ha någon betydelse. Han är supertrevlig, charmig. Han är en god förebild för unga pojkar. Och det är lite kul, han börjar ju här och sjunga lite på en av de lokala krogarna. Och redan då sa vi, den här killen, alltså han ska ju vara på. Och den stora stjärnhimlen här. Ja, och när den nyblivne lokalhjälten kom på blixtvisit i veckan var det många som tog chansen att visa sitt stöd. What's going on, man? Det är ju helt otroligt hur många som är här och hur många som engagerar sig. Han är jättegrym. Varje vecka så sjunger han jättebra. Jag är alltid bra för honom, så han är bäst lätt. Det som känns roligt för mig är att han kan bli en sån förebild. Att fler ungdomar vågar ta chansen, vågar satsa lite grann. Vågar ta klivet ut. Och han har blivit allas vår Kevin här i Arvidsjaur. Och att Kevin nu representerar hemorten i världens största idolfinal ger naturligtvis medvind för hela kommunen. Ja, det är helt fantastiskt. En ung människa som flyttar upp till vår lilla kommun här i Lappland och som gör detta totala genombrott. Och varenda Arvidsjaurbo pratar om det här. Det känns otroligt bra för mig att veta att jag har mycket folk som backar mig. Och jag visste inte att det var så mycket folk som gör det. Arvidsjaurfolk har accepterat mig som jag är en Arvidsjaurbo. Jag är jättestolt. Tack så mycket alla och I love you all. Ja, vad gäller idolernas första låt så fick de helt fria händer och Kevin han la sina händer på en favoritlåt. Här är han med John Farnhams Your The Voice. Can't write what we wanna write. We gotta make it.
Kevins eget val, You're the Voice, då med John Farnham, nu med vår egen Kevin Borg. Vår egen jury, vad tyckte ni? Ja du, Kevin, kul att se dig. Du har inga vokala begränsningar och det som är roligt, man hör att du tar i liksom från dina bakre regioner, precis som en äkta norrlänning, och det är kul att höra. Och sen tyckte jag gjorde den här gamla dinosaurdängan till din egen, så jag ger dig 5 baggar. Tack så mycket, tack! 12 december, 1 år i Sverige, och du har lyckats att få oss att älska dig och ett helt land, Kevin. Det här var fantastiskt bra. Tack så mycket. I'm not gonna sit in silence. You are the voice, Kevin. Och du har inspirerat mig och jag förstår att Arvidsjaur och resten av Sverige har totalt kapitulerat, för du är otroligt inspirerande och du har bevisat att det omöjliga är möjligt. Fortsätt att drömma. Tack så mycket. Oh. Ja, det är alltid tråkigt med en dålig start, måste man ju säga. Kevin, vad tyckte du om att stå i Globen? Jag tyckte att det här är helt fantastiskt. Oh, och jag valde en låt som var en Globen-låt och en låt som folk känner igen. Så folk från hemma kan faktiskt sjunga med mig också. Mm. Så jag älskade den. Tack så mycket. Och jag lät dig där. Yes! Kevin! Varsågod. Hej där Kevin, om du vill rösta på mig ring 099 414 01 eller smsa Kevin B till 72 400. Det här är den roligaste jag har gjort i hela mitt liv. Tack så mycket.